iLLtonkt hit. Vi tar nästa battle här. Alfred av munnhøgg, John Hall. Och Poul Hallur av munnhøgg vänster så jag John Hall. Det var så nice att Poul Hallur vann krona och han valde att shoulderbya. Here we go. Okej. Jag huxar för kväll på om jag skulle få bojen, men det är ganska så smart för att dricka. Du måste söka det jota festjakt kväll så inte det blir fucking smäcka. Men då tror vi att attityden falsk. A fucking joke on annan rape. Att nå att jag för så hem att inte Paris Hotel med damer chatta pullade vi en strappa med att spänna rave. Jag kan inte det löv i en nevaslej. Men vi är nöjda halda med att leta kväg. Hvordan kan som förvänta vara bäst? Stäcka och reflektera. Det tar ut som ett urslit av incest. Skulle inte finnas lov till att reproducera. Det minner mig om den kläna för en roadtrip. En blandning. Det minner mig om en blandning av den kläna för en roadtrip och Harry Potter. Men du tror inte ganta kattler där det kommer till år. Du fuckar vi på Hallur som dräper oss av nätterlätta spår. Hette är rap battle med Mary Moore. Du tror nämmer att dissa. A spinkle crippling ground rap amatör. Du hellre kanske att inte hävra missa. Hux om det för att ligga medeltunna damsalör. Du kan spruka tjaft och spruta tunna short jokes allt att du vilt. Men fakta är att inte respekterade. Så är det munnhøgg till norr. Hade bara det synd att det tog stammet när vi har vittnat amor. De sände sonar av prinsen hospital. Spudde linjer som omskibade DNA. Telepatskt kastrerade genital till iLLtonkt. Här linjer serveras rått. Här luttel blev det kullingars tro för att tjocka på en språng. Så docka hade ju något. Du är han som du inte vill möta. Fuckar vi med och du ändrar i vanta. Klimaten strobel till du stäcka via anta. Slappet över linjen så rått. Han har kripplet slag och vinner. Jag är färdig hem med tunna damer i natt. Det skulle jag se det inne. Slott. Okay, game. Poul Hallur, det är no-go till lyssla go-go. Det är inte en muscle show, men ett hate flow. En klumpar av musklerna kvar du är. Och jag så rinns någon, 240 kilo deadlift, det är skitvärst. 240. Och ta burn är slökt och stångt, gaim du det att vi en bank. Flöja där till väkter. Killa potchen till du hälsan är läcker. Täskar orma du hälsan är säker. Fuck it är läcker. Jag menar, jag sorry. God damn to. Hur torskar du där då du skjuter? Hur du sitter, ordla så lite. Fuck sake. Och du gör nog mer steroider. Jag menar seriöst bro. Bodybuilding är tunnar hat en no-go. La bara vera. Du blir ultra pro. Flowlessly. Just let it go. Men fuck att fitness tvattle. Är slakte. Hokus pokus i halvdjuren och hatte. Natcher det vi en batte. Ser du för näg så släcker vi en och klappe. Kom nu inte för gott igång där. Lydel kulle som du blir bara flankt där. Ser du för näg så blir du slångt där. En till du är för långt där. Så har tjaft trångt där. I stäpjan där tjaften med mun och morste så då gäkar om man har slurpe. Lägget jag dursche. Det är väl en tursche det ska lära vi pushche. Tar jag komna till det grön, lägget i rusche. Det är säger hårst, det är klart, du snackar lost. Inte pokerface, lukter det så kvörst. Mittlig kon antadrat och kvar för du avslöjat under korst. Fuck en lukter. Det är också som dig är råtter. Kan inte tjaften atter. Du är helt för spotter. Kom här och spännande lukter lörster. Du var svälar rappen munsporster.
Ge mig ena grund till inte nackade. Jag så lätt offer och ångarna backade. Till en a cappella haltande. Moin hon grimes som fuck och battlande. Fucking tacklade. Kalla mig konkt att jag kommer till this. Tvinge this song, att jag kan smacka med piss. You got this, vi syndrätjes. Så Poul Hallur, spär på så kalorierna till jag pitch-släppet det som temperature vi hör nu. Kör. All good? Yes. Kan du köra om Örstlide? Jag vet inte Jörland, alltså Bäst nummer sir. Stäcka sin dra, som där sin dra. Säg ordna sin skaft så först, men det kom ut okej. är mer de eka gott han säger. Han säger? Ja, för helvete. Alfred så var sin dra gott så jag kom där flowdown ut honom. Han stäcka så. Det var han klarade sig bara gott all around. Ja. Lägga som rakt ett punkt. Nej, inte så. Ska vara earlier. Jag känns som ett sak in i den där ringen där. Jag fick alltså blackout. Jag minns inte Orlando kan hända runt om och kan han säga och hur är levererar det men jag hade ett reaktionen av folkarna. Så hade jag det levererar sig bättre. Och när du har funnit på för shoulder att ja. Det där heter Sverigeballet, det festaste nägrande. Ja, helt säkert. Är säkert? Det är bättre än oss för ja. Sjån för jag vill säga. Men jag vet inte, alltså sjån det jag hade för sig. Det skulle jag bara så. Ja, det var det, ja. Ja. Så du är 1-0 eller 0-1? Inte vad är 1-0. 1-0? Jag ska snacka om. Det är Alfred det. Det är dags för Alfred. Mamma.